Ya lo voy a Alessandro. Relax. Bueno, entonces, och välkomna till del 3 av skitsamma. Till del 3 av Tenteron. Så det var några timmar sedan jag filmade nu för avsnittet, så jag vet inte om det här kommer vara lika bra, men jag ska försöka. Jag ska försöka ändå. Ni kan se att jag laddade upp del 1. Jag filmade här samma dag som jag laddade upp del 1. Och jag blev helt hustig nu. Men jag fick lägga upp en extra. Förlåt. Jag fick lägga upp samma video igen för den andra. Alltså den. Det blev typ halva videon som kom upp typ. Så jag lade upp en till. Så den vanliga videon heter reuploader. Eller den hela videon. Så ja. Jag kan prata lite konstigt nu. Men men vilken fick. Det är lag på det här spelet. De är bakom en. Så de framför en. Så ramlar man ner. Det är okej. Men i alla fall. Jag skulle försöka vinna den igen. Jag blev. Jag kände moppe så jag blev hustig. Men jag var sjuk igår så. För jag var ute och jag åkte moppe i typ några timmar. Och var sjuk allt. Så han killen ska ut. What up? Ja kolla där ser ni. Nej. Ja då har han här. Men ja. Så jag är hustig. Och förlåt för mig. Det går väl bort snart. Kom ni in. Om ni gillar de här delarna får ni gärna kommentera. För jag vill veta. Så jag kan lägga ut fler. Om kvaliteten är bra vill jag gärna veta det. Så för det hade varit bra att veta. Så jag vet. Så jag vet om jag ska använda dem. De här inställningarna eller inte. Så. Min taktik egentligen är att jag springer när andra folk på våningen. Men när det inte är så går jag. För annars kan de bara springa förbi en utan man tänker på det. Så ramlar man ner. Jag kan få lite FPS när jag filmar in, jag vet inte. Just nu kör jag med 30. Det är lite fel för folk säger att YouTube bara tar 30. Och det gör det. Eller jag vet inte om det kan kanske inte gör det fortfarande. Men jag tror de gör det fortfarande. Och om man filmar 60. Då syns det fortfarande att. Alltså det är inte så sägt. Det är bara. Ja. Det är inte så sägt som 30. Det är svårt att förklara. Men ja. Eller det är inte så svårt att förklara egentligen. Men ni fattar nog. Så. Nej. Nej. Nailed it, glabar. Jag har typ ingenting att springa på längre. Jag vet inte om det blir alltså, att jag rör mig för mycket. För när jag kollar på andra som rör sig mycket så tänker jag, vad fan händer? Och det kan vara i så fall nu. I så fall hade det inte varit så kul. Fast det kan vara kul att lyssna på, jag vet inte. Hur många är det kvar? 3! Wow! Ja, yeah, jag strafar, men annars kommer jag... Fan. Jävlar vad jag failade där! Ja, kom igen, ramla ner grabbar! Ramla ner! Ja! Victory! Han ramlade inte ner helt, men det var nästan en jävligt tur. Bögen. Nej! Yes. Eller kan jag skulle inte... Ja. Jag trodde det var näst längst ner. Lite onödig double jump där. Det var lite fel, men skitsamma. Vi kör. Han har mycket plats på MP. Var är han? Och han ramlade ner. Snälla ramlade ner hela vägen. Fuck. Men...
Det går bra. Nu ser ni. Okej, det var innan. Jag går med och kollar killen där borta så han inte kommer ikapp. För då kan han bara springa framför mig, som jag sa. Alltså, förlåt. För just det. Lax one. GG. Men, ja, förlåt för just den här delen. Det var inte så mycket, men det var liten då, så förlåt för dig. Till nästa del. Jag ska filma nästa del. Nej, inte hysta längre. Så nu får jag bara förlåt för hysta.